Nästa onsdag kommer ett nytt avsnitt av Lilla huset på prärien. Vi är sena här i TV2 ikväll. Det beror på ishockeymatchen tidigare. Vi har en förskjutning på cirka en kvart. Men kvällsprogrammet ser ut som tidigare annonserat. Nu närmast alltså regionala nyheter och sen Rapport 19.47. Förhastat oljebeslut. Ett sånt har Örnsköldsviks kommun fattat. Den 1 oktober